Vad säger sportchefen? Det ska vara en tung förlust om vi förlorar den här matchen. Oj, skillnad nu. Har du berättat Ja. om Alltså här- medarbetare till junior-VM i curling som mäter? Lalla. Vad är det? Ja, det är inte dåligt att ha VM-personal på plats. Det syns ju att det är röda närmare. Ja, härifrån ja. Syns ju. Oj, Där behöver hoppas man jag väl rätt. inte med. Nej. Vilken marginal. Det var jätteliten. Vilka vann nu? De.